Hej och välkomna ska ni vara till ett spridast nytt avsnitt utav The Planet Crafter Humble. Hej Softis, försök inte gömma dig nu din rackare. Hallå, så? Kan du inte emota er här? Jo, på någon knapp. Ja, visst kunde man det? Ja, nu kommer jag inte ihåg vilken knapp det var och jag håller på att dö här, ser jag. Ja, var det någon som sprang iväg här? Ja, vi har ju ingen knapp för... Oh, vad gör man på F4? Hoppar? Jaha! Oh my god! Det här är väl första... Nej, men du driver! What? My lord. Vad är det här för fusknapp? Jag letar efter emote-knappen. Men du, jag undrar om inte F4 är unstuck? Jo, det måste det vara om man sitter fast någonstans. Ah, okay. Vad roligt. Vad var det vi höll på med då? Just det, jag skulle göra mina första ben. Så var det, ja. Och du har inte gjort några än? Nej, det har jag inte gjort. För det var någon som kände att de ville... Ja. Men hur sätter man på sig dem då? Lägg det i ryggsäcksgrejen där. Eller ja, vad det nu heter. Jävlar! Glöm det ni såg, gott folk. Okej. Okay. Förbannat, det var den jag skulle... Ja. Vad gör du? Jag hade tydligen gjort ben. Så, nej, men... har vi extra ben. Här ja, har du två extra ben. Det var ju ja, men du, nej, vänta. Det finns en apparat för det. Gott folk, jag har ju spelat lite off-cam. Det vill säga, en uncrafter, ja. Ja, jag har inte byggt någonting som vi inte redan har. Nej, du, de här skåpen var inte här sist jag var här. Det är jag rätt säker på. Kanske något utav dem. Men... Nej, det fanns ingen av dem. Ja, men. Kom, följ med. Ja. Jag gillar ju inte det här, för det är stenar och fanas moster och skit överallt. Så jag har flyttat hit bort. Här borta. Här. Okej. Okay. Så det här är det nya stället. Vår nya bas. Ja. Nu har vi ju ingen... Inte så mycket... Fan, du springer snabbt. Ja. Så här är de nya grejerna då. Det är inte fullt någonstans än. Så, okej. Okay. Som aluminium är till exempel typ tomt. Varför har du flyttat? Därför att jag avskyr att allting var stenar och skit. Man kunde inte göra någonting åt något håll. Så därför byggde jag upp allting på en plattform och så började jag bygga åt sidorna. Och nu helt plötsligt så har man världens utrymme att bygga på. Ja. Och det var ju jättebra. Galet. Ja, det är faktiskt galet. Så jag har inte byggt någonting som inte redan har byggt. Det enda som... Ja, det där. Ska bara se ifall det ser något kul. Är det fold? Det är fold där, det här, eller hur? Jag vet inte. Jo, det är det. Testa. Ja, jag kan prova, men jag tänker inte vart jag spånar. Oh my god. Åh, vilket stort skepp där borta. Ja, det där röda skeppet. Eller vilket menar du? Nej, det är vitt. Ja, det där skeppet. Ja, men det är ett rött skepp där. Är det den svarta björnen där bakom oss? Ja, det var det. Har du varit där? Nej. Det här känns ju som en jävla cheat mode, alltså. Och då, vem behöver karta? Nej, jag vet inte. Mycket karta. Ja, skitsaksamma. Om vi ska spela som man ska spela så ska vi i alla fall bygga de nya sakerna som vi inte har byggt nu. Och vi har jättemycket saker som vi kan bygga softis. Okej, okay, jag tror inte det är fall damage förresten. Vi ska se här nu. Launch platform till exempel. Jo, det var fall damage. Okej. <Okay. laughs> Men jag tog bara 75% skada typ. Okej. Okay. Vi har shredder machine. Och sen har vi då recyclingmaskinen. Det är den vi ska göra. Är det inte shredder? Recyclingmaskinen ska vi göra då. Är du säker? Ja, jag är helt 100% säker. Sen ska vi göra den här Advanced Crafting Station också. Vill du göra den? Ja. Och sätta den här bredvid den här andra Crafting Station. Shitset, typ. Så gör jag den här. Ah, Microchip Deconstruction. Har vi en sån? Microchip, ja, silikon och magnesium har vi. Silikon. Magnesium. Ah, vi är aluminium. Ja, det finns typ 20 stycken i borta i andra basen, minst. Ja, då så. Vad bra att du är där borta. Ja. Det är en sån rolig... Ja, men så man slipper springa, tänker jag. Kursmiddet med två basar. Ja, men det ska ju bara vara en bas, jag fattar det där. Den gamla, va? Den nya, såklart. Ja, den nya. Jag tyckte de gamla var bättre. Nej, den var det inte. Jag trivs bättre här. Skriv i kommentarerna vart ni trivs. Förbannat. Öppna landskap, säkerligen.
Den här var jävla konstigt faktiskt. Konstig maskin, det här. Den stod i... Jaha. Ja, men det där gillar jag inte. Hur ska man sätta ut den här då? Så här då, eller? Så här kanske. Men vad fan? Det var lite weird. Ja, alltså jag vet ju inte. Här sätter du ut den här då. Här får du stå. Du... Shredding machine. Så. Recycle content. Aha, okej. Okay, så det är man stoppar ner den så då. Och så trycker man på den där då. Ah, nice. Så. Vad var det? Nej, det var Teams-lät här. Teams? Ja, Teams. Jag har varit disconnectad. Super, eller jag fick inte vara med längre. Nej. Det kan jag tänka mig. Så jävla otrevlig, det är därför. Så där. Det där är en crafter, ja, just det. Mm, så vill du ha supercraften. Annars sätter jag jämte den. Och sen undrar jag... Det är lite trångt här, men du har ju satt den där så fullt så då får det vara så. Men sätt den på vänstra sidan då, gode herre. Ja, men du är ju lika fullt oavsett. Jag sätter den här. Hur stor är den då? Den är ganska stor. Den där. Ja, men den blir fin. Ja. Ja, här är de sakerna. T4 backpack och T... Men du, inte använd de super alloys vi har nu. För vad snabb du var att säga det. Ja, men jag vet ju hur du funkar. Du skulle ju bara liksom använda dem direkt annars. Jag gör den här T2 jetpacken. Nej. Det krävs massa super alloys till det. Nej. Och rocket engine är ju sånt som man hittar. Hur får vi vatten? Ja, precis. Och jag tror att vi får vatten sen. För jag är törstig. Ja, men... Jag dricker upp allt in i basen. Men den här biodomen då? Biodome. Perfect place to grow plants. Ja, men det är väl där man får göra explosive shitsen, va? Ja, men exakt. Shitsen, så det är den som vi behöver göra. Vill du göra en sån? Men, ja, alltså jag är ute och letar is. Så jag kan göra vatten. Ja, det är nej på den alltså. Då gör jag en launch-plattform sen efter jag har gjort biodomen för att du vill inte göra någonting här i basen. Nej, men då... jag blir fimpad. Ja, fimperoni, det är vad du är. Hon sitter is. Ja, hittar du sen andra fyrkantiga kuber kan du ta med dem också. Fyrkantiga kuber. De här osmium eller usurium. Usurium. Eller vad fan heter det? Då behöver vi till någonting. Ja, något som lyser här. Är det... Titanium, kobalt. Titanium. Kobalt. Jag tror att det är miner, känner man. Nej. Jo. Nej. Jo. Har vi det? Ja. Jaha. Men ore extractor, tänker du på det? Ja, precis. Men då måste vi ha osmium och det har vi ju inte hittat någonstans. Ah. Eller gör man den? Hittar man den? Jag vet inte. Här var en god låda med uraninite i alla fall. Uraninite? Vad är uraninite. Det är sådana fyrkantiga. Ja. Ja, sådana behöver vi. Ja, jag dos. Dos. Que pasa paradox. Ja, jag lubbar tillbaka. Oh, jävlar, det här var stor. Men, oh my god. Lubbar bort som fan. Oh my god, var ska vi ha den då? Där hade ju varit... Här hade ju faktiskt... Vi ska lubba fort som fan. Nej. Okej, här skulle jag vilja haft den. Det hade varit nice. Aha. Jag är på väg här. Vad skulle du ha de fyrkantiga till? De bröt man ner, va? Ja, det var det jag ville. För de får vara super alloy ifrån, tror jag. Bryta ner dig. Ja, oj. Jaha. Det var lite aggressivt kan man tycka. Men okay. I MMA. Oj. Men nu... Ja. Nej! Den där skiten är i vägen. Ah! Folk kommer och strunta i och kolla på... Mike Tyson. Ja, precis. Och det blir så i matchen istället. Yeah. Ja. Jag har satt ut en del. Jag lägger in det i en... Vad är det? Här är väl nedbrytare. Or crusher. Ja, här lägger jag. I den ena här. Ja, det där var ju jävla dumt whippet. Fan, ska vi ha den här? Den är ju så satan stor ju. Vad är det för något? Det är den där biodomen. Ja. Den är ju... finst. Men vi kanske kan ha den på taket. Det brukar vi ha. Då måste vi på något så sätt... Så det går nog. Kan man på något sätt kanske då... Har du satt ut en järnkista här? Det var ju konstigt.
Har jag satt ut en järnkista? Nej, du har inte gjort det. Det är alla års utom järn. Jag lägger in i växtlådan, det blir bra. Måste vi ha den på våran bas? Då kan vi inte ha den bredvid? Jo. Mål. Våra bredvid. Grejen är den att den är jättestor alltså. Ja. Jo, det är den ju. Om jag vill sätta ihop de här två så. Då får jag ta bort det här. Ja, det gör ju i och för sig ingenting. Fan, är det där? Är du inne och... Nej, jag är utanför. Nej! Ta med den där super-alogen där. Eller vänta, jag kan ta den förresten. Nej, ja, men jag tar den, vet du. Nej, det är lugnt. Nej. Jag behöver den för bygget här. Varför har du lagt in den här stackgrejen? Vilken stackgrej? Det går ju inte att inte använda den. Vilken stackgrej? Den här! Jag har inte lagt in den. Nej, men de som har gjort spelet fattar du väl? Ja, varför har de gjort det? Det räcker med att man kan trycka en gång. Varför ska jag kunna spamma den? Nu måste jag ju använda den. Så, ska jag låta bli att trycka på knappen? Det är ju en funktion i spelet. Hade de tänkt sig? Ja. I don't think so. Här är inte där man gör sån. Vad fan är det här för ställe då? Det är ju så du ser research här bara. Varför kom den baklänges? Det här kände jag inte var nice. Faktiskt. Nej, det var dumt. Det får du fan ändra på. Ja, men vänta. Den här producerar väl oxygen. Jag gillar inte att den kom åt fel håll dock. Det där är biodom. Ja, det är ju inte biodom vi skulle ha. Det är någon annan som inte har hittat den. Ja. Eller låst upp. Men den är fortfarande bra, den där. Hur gör man det här då? Så. Så! Titta här, vet du. Ja, nu vart det bättre. Ja. Fan vad gött. Det är kaos som vanligt här på avsnittet. Biomass, plant, insect och animals. Så det är biomass. Och den har vi ju inte börjat med än. Vi har inte kommit så långt. Så det är de här grassbreaders. Det har vi. Kan vi köpa. Det kan vi bygga, göra. Sätta ut med det. Kan vi? Grassbreaders tror jag vi kan sätta ut, ja. Ser jag inga. Nej. Launchplattform kan vi sätta ut. Ja. Den skulle jag vilja sätta ut tillsammans med. Har du satt ut ore extract? Det hade du. Nej, det var osmium som saknades. Ja, det var osmium som saknades på den skiten. Men ska vi gå på en promenad då? Ja, det skulle vi ju kunna göra. Men... Se ifall vi kanske kan hitta lite blueprints och sådär. För vi behöver de bättre benen så vi blir snabbare och kan hämta saker mer effektivt. Det är ben du vill ha alltså? Ja, de hägrar. Och jetpacken då? Ja, det förstår jag ju. Den är ju inget bra i det här, men... Men den är bättre än att inte ha den. Kan man inte bara connect? Varför kan jag inte liksom... Jag vill ju sätta den här plattformen här med... Hur kan jag inte länka ihop den här med... Ja, jag vet faktiskt inte. Där... Den går jag bet på, ser du. Det gör du. Ja. Där kan jag ju länka. Men vill du där då? Men då är det något annat som är i vägen där. Där kan jag också länka. Var bist du? Det ligger fullt med silikon här. Ta skiten då. Ja, det är fula ord som dyker upp i huvudet på mig. Ja, det är ju inte så bra. Sitter jag förnittrad. Vart är du någonstans? Jag är ute och går och försöker kolla. Jag tycker att det här är, ja, där är du. Jättekonstigt system. Ja, gamla basen var ju rätt nice. För det här liksom, det dyker upp en länka-knapp, men jag kan inte länka. Det är så jävla dumt system det här! Ja. Ja, det är det. Det kan jag hålla med om. Och varför kan man inte bara snäpa den? Nu måste man liksom sikta på skiten. Humble Planet, humble my ass. Bättre, ja visst du vet. Jag vet hur det där lät. Ja, jo. Sluta nu, varför är du där uppe och flyger? Är det för att du är i vägen så det inte går nu bara för det? Nej, det tror jag inte. Jag bindar om den där knappen. Till vad då? Till space eller? Nej, till att ha den på musknappen istället. Nu dör jag igen här. Den funkar exakt som en jetpack. Du vet att det rycker. Jag kan sätta dit den där, för det är säkert ditt fel att det inte går. Det är ju inte det. Det sa du om Minecraft också. Vadå? Och så var det ditt fel i alla fall. Vadå Minecraft?
När det inte funkar att crafta som det skulle. Ja, men det var ju helt annat. Det var ju för fan. Det var fortfarande ditt fel och du sa att det inte var ditt fel. Nej! Som det kanske kan vara nu. Det vet vi ju inte. Fy fan vad jag hatar det här spelet. Om du sätter ut den där så kan jag riva den. Så kan jag testa. Ja. Kolla, vet du. Vi fick flowerpot innan vi fick... satt ut den här skiten. Har du låst upp något? Nej, vi låste ut flowerpot gjorde vi. Jaha, det såg inte jag. Nej, men det är för att du inte är uppmärksam. Men, nej, det har inte dykt upp något. Jag är väl inte med i gruppen. Nej, fy fan! Vad är det här om? Men sätt ut den då! Jag kan inte sätta ut den nu! Någonstans? Nej, någonstans kan du sätta ut där. Den. Jävlar, jag kunde ju sätta ut den förut. Vad är problemet nu, du vet? Ja, det är, jag vet inte. Men det var väl för att du satte dig... Gud, nu är det mörkt igen. Du satte ju ditt extra här. De där extra bitarna, kan du få ta bort. Ja. De här, eller? Ja, precis. Ta bort alla som inte ska vara där. Ja, men de här var där. De var tvungna att vara där för att kunna connecta. Det kommer ju upp som ett stort rött område. Ja, det kan du ju uppenbarligen inte sätta ut ändå, Softis. Nej, men vad är det som den markerar? Det röda. Ja. Där du inte kan sätta ut den. Det här, kan du ta bort det här, de här? De här? Ja. De där, ja. Vems fel är det nu då? Ja, okej. Okay. Ja, fast nu tog jag ju bort saker. Det kunde du ju för fan sagt när jag höll på, eller? Men jag ser ju inte blueprinten när du grejer. Jag vet ju inte vad du gör. Nej, konklusionen här är att du är dum i huvudet. Nu fortsätter vi. Det var att du hade fel. Oh my fucking god! Ja, det var svårt. Shit alltså. Ja, du hade ju inte klarat det heller om inte jag hade tagit bort de där grejerna. Ja, men då hade jag väl kunnat tagit bort själv. Du, lugna ner dig för fan. Ja, det blir bra där. Gud, vad nöjd jag är nu. Hör du då? Hör du hur nöjd jag är? Nej, jag är bara irriterad nu. Ja, T3-dillen har vi inte gjort. Dillen? Dillen? Drillen. Du, jag funderar på om man skulle bara ta... Ja, det är iridium, ja. Vi måste ta en promenad. Titanium, magnesium, silikon. Varför det? Ja, lota. Men vi behöver vatten. Ja, men det har jag gjort. Ja, jag har ingen vatten. Ligger i växtskåpet. Fan, jag var förberedd, vet du. Ja, låt mig bara sätta ut en kista där så jag kan bli av med min iron. Så. Ja, precis. En ironkista. För det har jag också lagt i växtskåpet. Växtskåpet? Ja, den som står växter på. Ja, men okej. Okay. Iron har du lagt. Du hade faktiskt lagt en hel iron där. Ja, men jag hade ingenstans i raden så den blev där. Okej. Okay. Så, lägger du i vattnet där då. Bauxit. Ner med dig där. Vart går vi då? Alltså, nord tyckte jag var ett bra håll. Mm. För jag tror att vi är lite söderut på kartan. Då sticker vi nord. Tror jag i alla fall. Så. Jag har ju varit en bra radda runt, men jag vet inte vart jag var. Ratta runt. Har jag hade ingen kompass då. Gick du upp i isbiomen här? Ja, precis mot isberget där. Ja. Jajamän. Använder du då den här jetpacken då? Nej, det var bara springa. Åh, jävlar. Ja, den där anstack kan ju vara. Den kan vara lite cheat i makvack alltså. Ja, det är, alltså, men jag vet inte varför den är... Varför de har gjort den på det här viset. Nej. Det är jag förundrad över. Precis. Och det här måste ju vara en bauxitgrotta då kanske. Nej. Nej. Tror du en grotta? Ja, men... vad fan är det här då? Because I did not. Men vad är det här för någonting då? Det här är... Kristaller. Ja, men här är det en grotta. Här är ju en låda och grejer. Ja, är det nog i den då? Ja, det vet jag inte. Jag vågar inte hoppa ner. Ja, men...
Ja, men vadå, men... Ja, men det är väl bara hoppa. Du menar med anstack? Nej, men man tog typ inte så mycket fall damage. Man åkte det jättelångsamt. Ja, men jag vågar inte hoppa. Här är det ju massor goda saker! Whee! Nu hoppar du ner i alla fall. Ja, fast ja. Det var på ett annat ställe. Jaha. Okej då. Så, här, vad är det här då? Det är explosiv av någon slag. Hamna utanför kartan. Det är jag inte, men det känns så, för det var helt öde här. Fy fan, du har redan varit här. Ja. Ja, för det finns ingen blueprint i den här... Ingen blueprint? Ingen blueprint. Gör det alltid där? Var det en sån boll, eller? Ja. Men finns det alltid blueprints i såna då? Men det måste det väl ändå göra, eller? Jag vet inte. Jag hittade en utan. Nyss. Men den... Ja, men det är kanske jag som har varit den, eller du innan. Ja, det vet man ju inte. Nej. Oj, vad stor kartan var. Jag trodde jag var utanför, men här finns det ju ännu mer bebyggelse. Ja. Ja, det här var ju bara skit faktiskt nu när jag... Ska man inte ha... Jo, där har man ju koordinater, ja, just det. Har du koordinater? Längst ner till vänster. Ja, just det. Det har jag ju med. Det är ju inte gött att veta. Jäklar, man kan ju sätta upp markörer ju. Oxygen. Sådana waypoint marker. Ja, beacons, ja. Ja, just det. Det har jag ju inte grej till. Nej. Det är ju synd. Ja, men det här var väl ändå för en rejäl det grotta. Hade varit nice, för här borta var det bebyggelse. Det här är ju en grotta. Säkert gott ett varv att vara hemma igen. Förmodligen. Oxygen level low. Du driver. Du tog inte med något, eller? Inte oxygen i alla fall. Nej, ja, det gjorde jag. Oh, dumt. Det här känns som ett ställe man kan använda sprängämne på. Aha, okej. Okay. Skall inte ljuga. Hur känns det? Det ser ut som liksom skör mark och skör... Ljugg. Nu dör jag. Okej. Okay. Oxygen är väl det första man tänker på att ta med sig, är det inte det? Jävla besvikelse ändå. Tycker jag. Men det är, kanske är fel. Jag kanske har fel. Då får jag bara göra en sån här grej här då. Jag gör nu. Nu gör jag en sån här advanced craft station. 2 aluminium. Okej. Okay. Du ska göra en till. Jag gör väl den i den gamla basen då. Okej. Okay. Du bygger vidare på den. Vet du varför jag gör det? För att den är godare. Nej. För att jag vill ha med de tunga sakerna härifrån. Jag vill göra om... Jag vill göra om 9 uranium till en sån här pinne, du vet. Ja. Förstår du vad jag menar? Ja, för fan, jag vet. Ja, okej. Okay. Byggde jag ett bås här så jag kunde ta syre. Coolt va? Jättekult. Det är fan med hur coolt som helst. Alltså, så. Ja, precis. Det var exakt det jag tänkte. Jag önskar att jag hade den idén förut när jag dog. Ja. Ja, det är tänk så proffs. Men det gjorde jag inte. Nej. Alltså, nästa gång kanske. Ja. Antagligen inte då heller. Men... Förmodligen inte då är det. Nej. Då kommer jag få panik. Ja, exakt. Så. Syret försvinner ganska långsamt, men... Man ska inte ha panik. Nej. Okej, okay, så då har vi gjort om de sakerna. Bra. Så. Jag tar med mig lite... Vad sa du att... Hittar du något vettigt där borta, eller? Nej. Det var bebyggelse, men det fanns liksom inget där. Inte vad jag såg. Hur gör man syre? Det är väl med kobalt, ja, precis. Ja. Det var ju ingen som tänkte på det. Ja. Ja, du ja. Jag tog ju med mig det. Ja. Det var ju jävla dumt att jag inte gjorde det, faktiskt. Här hittar jag några spindlar, typ. Fast robotar. Okej. Okay. Ja. Plus 1500, minus 1500 ungefär. På koordinaterna. Så det är väl nere i ett hörn, gissar jag, på kartan. Vatten. Åh, här är bara sån fyrkantig. Nu jävlar ska jag ta med mig sån här explosions. Nu ska vi testa och spränga den där grejen. Du är full. Du är full. Vadå en sån fyrkant? En sån år. Jag tar den. Ja. Super alloy. Jag ska bara testa och se om jag kan spränga den här. Vad sa du? Det är inte super alloy. Nej, men man får det av den, tror jag. Aha. Mm.
Det är, finns ju massa saker som inte vi har byggt här nu, känner jag. Ja, jo, jo. Spontant, som vi skulle kunna bygga. Typ, nej, den där var ju, det behöver ju osmium för den där. T3 heater till exempel. T3 drill. Det är sånt som vi kan bygga för att få... Där är den ju! Automatic, autospheric water collector. Ja, den som hämtar ifrån luften, ja. Mm, den måste vi ha låst upp nu, faktiskt. Helt ärligt, för jag får inte meddelanden om det av någon anledning. Bling, säger det hos mig. Jaha, nej, det gör det inte här. Nej. Undrar om man kan stänga av det. Om jag har gjort det. Ja, det skulle inte förvåna mig ett dugg faktiskt. Nej, samma här. Nu ska jag se ifall jag hittar in där jag var. För jag tycker det är väldigt intressant här nu ifall man kan spränga de där grejerna eller inte. Som jag hittade. Ja, jag har ju fan massa spränggrejer på mig. Var har jag fått dem ifrån? Ja, jag har väl hittat dem. Förmodligen har du hittat dem, ja. Jag lägger dem på backen här. Ja, men här, det här måste ju vara... Det var så mycket loot här. Ja, precis. Eller loot. Det är sådana här fyrkantiga. Har jag varit här, tror du? Vet inte. Nej, vänta. Ja, här saker man kastar ut i spånar ju aldrig, så de här kan ju ligga här tills vi kommer hit igen. Ja, de dispånar aldrig, nej. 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 Nu måste jag ju hitta härifrån då. Hur fan hit... Mm. Här kanske var. Ja, men det här, nu. Det börjar klarna. Ja. Jag vet inte vilka koordinater vi bor på. Jag vet inte om jag ens... Är det här rätt håll liksom? Vart är jag på väg, du vet? Ja, det är det jag tänker. Jag vet inte hur jag hittar hem. Det här är ju ett annat stort... Nej, vad är det här? Jag är nära lava i alla fall. Det är ju för fan en plattform här nere. Det här var inte här jag skulle spränga. Nej. Kan jag hoppa ner här? Ja, här... Oj, jävlar, jag har bröt benet. Men så illa var det inte, va? Ja, här bröt jag benet, ja. Det var ju inte så bra. Jag tar med mig en bomb ifall jag hittar något spräng på vägen hem. Den dricker jag nu, så. Ja, drick på du. Här är ju en bomb. Ja, trigger, ja. Hur plockar man upp den här skiten sen då? Inte på trigger. Titta på andra sidan. Jävlar! Det var jag tyckte för... Ja, jag hörde. Okej. Okay. Här har du varit, tror jag. Ja, jag vet ju inte vart jag var eftersom jag inte hade kompass då. Jag vet inte vilket håll jag gick åt. För här är det ju massa... Du har tagit saker här. Ja... Vad är det här då? Open canister. Jo, men visst fan har du varit här, vet du? Ja, det vet jag ju inte. Jag kan inte svara på den frågan. Nej, det vet ju jag, för här har du tömt allting. Men det är du som har slängt ut de här bomberna, tror jag. Ligger det bomber på backen? Ja. Ja, kan det vara jag? Det tror jag, för att det går ju bara att trycka på trigger på dem, jag kan inte plocka upp dem igen. Jo, men det kan man. Jag kastade ut master i basen en gång. Mm. Ja, de här gick inte att plocka upp. Eller så tittar du på fel ställe bara, för att jag tömde ut fullt inventory med bomber i basen. Här var den. Här har du inte plockat upp. Det tycker jag om. Jaha. Jag hittade en blå chip. Chip blue. Ah, nice. En blue chip. Det är ju det här med. De här skulle jag vilja... Kan man spränga dem? Lite skepp här. Här, nu hittar jag en sån här igen. Är det marken eller är det en vägg du tittar på? Marken. Det är på marken. Okej. Och jag har inte sett så du... Okej, hur släpper man... Jag hittar också en. Vadå? Blueprint. Nu spränger jag. Ja. Nej, det hände absolut ingenting med den stenen. Så att... Okej. Du behöver inte vara exalterad över det. Det var ju tråkigt. Ja, jag är liksom långt ner i någon jävla... Du vet... Och gult är det också. Gult? Ja. Här är en dome. Jag tänker att det är du som har satt ut den. Men den här är way för stor för att du skulle kunna satt ut den här nere. Det tycker jag att jag känner igen. Oj. En stor crusher. Dome. Ja, här är en svinstor dome, ja. Är det... Oh! Som en bas där inne. Åh! Oh! Oj. Jag kunde ta sönder den. Ja, men här har ju du varit.
Det var nog den gången jag hade med mig så här 47 blueprints på vägen hem. Ja, för här har du slängt massa saker. Ja, alltså... Vad är du på för koordinater? Grejen var att jag gjorde sönder den utav de här minus 52, minus 690. Ja, men här är det, för här är det mängder sådana saker som de skulle kunna ligga i. Aha. Men jag gjorde sönder en sån här behållare och då fick jag en sån osmium och en zeolite. Och det var väl osmium vi ville ha till någonting, va? Osmium vill vi ju ha till något, ja. Ja, du, det är 100% att det här var det här stället som du var på. Ja, för jag var ju i en dom. Ja, det då... det var jag. Ja, det var här. För här är det fan mig plockat rent, alltså. Fan, det är typ dammkornen som du inte har plockat med dig bara. Jaha. Dolomit, är det någonting vi... Nej. Nej, okej. Okay. Det är de där vita iron liknande. Ja. Vi är uppe på en... En MTI, nice. Jag kan ha dött här. Okej. Okay. Och spånade där jag satt ut mitt tillfälliga skydd. Och då har du ingen aning om vart hem... Jag hittar ju inte hem. Nej. Det var ju det som var problemet. Jag har ett sjukt bra tips där då. Ja. Jag hittade en grön kista. En grön? Ja, en grön. Ja, en sån som jag hittade en Humble gång. Humble Seed, 600%. Noise. My god. Ja. Var det någon staty? Ja. Då finns det inte guldkister i det här och då är det gröna istället för guld. Ja, jag skulle visa på det. Jag har en sjukt bra plan där då. Ja. Hitta så att du kommer ut så att du har himmel. Ja, jag är ute hela tiden. Använd F4. Okej, du tänkte så. Jag går efter koordinaterna faktiskt. Så vet du sen vart du är. Här är du, Super Alloy på backen. Jaha. Det är ju jättebra, eller? Men nu springer jag ju samma håll igen. Jag vet inte vart jag kommer ifrån. Ja, nej, det vet inte jag. Jag hittar bioplastic nugget också. Den är längre framma. Det är den faktiskt. Undrar hur jag hittar den. Den måste jag fått när jag gjorde sönder någonting. Ja. När jag väl kommer hem så måste jag ta reda på koordinaterna. För jag tog bort mitt skydd nu. Ifall jag dör igen så kanske jag spånar hemma, hoppas jag. Ja, men det är jättebra. Eller i närheten i alla fall. Nullna. Malissa Tree Seed! 800%! Oj! My god, man! Det var mycket procent. Ja. Och det gillar vi. Ja, det här känns också som ett ställe som man skulle kunna vilja spränga. Jag liksom. Som finsk uppskattar ju mycket procent. Du som finsk? Ja. Finnish Simulator, tänker du på det? Ja, precis. Ja, just det. Man vinner jämt i det. Det gör man, va? Ja, finish. Oh my god, man. Ja. Sluta. Okej. Okay. Den var törr. Ja, det var den. Ja. Jag tror att jag nästan är hemma nu. Men jag kommer nog inte hinna hem. Jag är bakom kröken. Jag kommer inte hinna hem. Jävla mycket super alloy grejer jag hittar. Det här tycker jag om, alltså. Men då måste jag ju springa alla godsaker. Typ järn. Aj, en större ryggsäck hade ju varit myspys. Men vet du vad? Det kan vi ju göra nu med alla super alloy som jag hittar. Var det där som saknades bara? Nej, det vet jag faktiskt inte. Har vi ens låst upp en större ryggsäck? Ja, det var ju det vi gjorde. Jag sa att gör för fan inte den, sa jag. Ja, just det. Det var ju i den andra. Den har man inte recept till. Nej. Kanske. Exakt. Just. Men det var något mer där som inte hade. Nu är jag äntligen ute. Och nu ser jag basen och jag har typ noll syre. Oh my god, det här var skönt. Oh. Alltså, du har ingen syre där? No Nej. Mistake. Jag har... Kanske man ska tänka på. Jag är utanför hemma. Jäklar. Åh nej. Vart får man spåna då, tror jag? De här sakerna vill jag ha med mig också. Nej, det vill jag inte. Jag skiter jag i den. Fick... Nej! Får du starta om? Jag fick börja om. Men vänta nu. Nu har jag ingen syre att börja med ens. Nu dör jag ju direkt. Ja, men vart är du då? Det är mitt skydd stod som jag har raderat. Jag fick börja med typ 10% syre. Jäklar, vad är det här? Du, jag är fast i en dödsloop här.
Jag kommer inte härifrån. Jag får börja med 20 sekunder syre. Ja, det låter ju inte bra. På andra sidan kartan. Hur kommer jag härifrån? Men bygg ut den där grejen igen. Ja, men då får jag tömma inventoriet och ta upp allt som ligger på marken. För det ligger på backen. Jo, men det är väl det var ju så du gjorde för att bygga den från början. Ja, men då hade jag mer än några sekunder på mig, lille vän. Kalla inte mig. För lille, så här är det squash. Lille skutt. Lille skutt, ja. Jag kan slänga. Jag tar upp äggplantan. Tar upp squashen. Så. Vad är det här om? Vad är det här för ny funktion? Jag vet inte, men nu har jag is här i alla fall. Ja, jag har ett skydd igen. Men alltså, om jag kommer hem och så dör jag igen ja. Någon annan gång, kommer jag spåna här då, tror jag. Malissa Tree. Det är mycket möjligt. Det är ju suger ju. Får ju ja. Bygga en ny bas där. Mannen, alltså, nu är jag... Nu är det mycket godsaker här, alltså. Okej. Okay. Mycket godsaker här, alltså. Men är du långt bort eller? Ja, det tror jag, hoppas jag att jag är. Eller det tror jag att jag är. Du hoppas att du tror det? Ja, men alltså jag tror att jag är långt bort. Ja, okej. Okay. Ja, men... ska jag helt ärligt, jag har absolut ingen aning vart jag är någonstans. Jag tänker, du har ju koordinater. Jag tänker att så här ungefär, hur är det höga koordinater så lär du vara långt hemifrån. Ja, men 200-600, men jag har nu dör det jag. Jag är ju på 1500-1500. Ja, det är ju långt bort. Det är längre bort än vad jag är. Jag är död nu. Du är död, ja. Jag fick i alla fall komma hem, så det var nice. Ja, grattis. Tack så bra. Nu ska jag låsa upp lite skit här. Ja, nej, men gör det. Jag ska... Ooh, den där vill man ha. Där som! Nu snackar vi. Satelliter. Light? Ja, det är bättre att fick lampa, va? Till vehicle, stod det. Åh, till vehicle? Det var den där grejen ju. Den där, den behövde jag ha, för jag var på ett skepp som jag inte fick öppna. Exakt. Deconstruction... Men då behöver vi methane cartridge. Meth. Methane cartridge. Just det. Jetpack, det var den du inte fick göra. Du är uppe i backen där vid isberget. Ja. Kan inte du springa upp där med syre? Se ifall jag klarar mig hem då. Upp i backen? Ja, norrut från basen. Det är is på berget där. Jag har halva syret kvar. Du kan komma och möta mig där. Ja, du vill att jag ska möta dig? Ja, snabbt helst. Se ifall jag kan ta mig hem. För jag tänker, om jag kommer in i basen hemma, kanske det är nya spån. Men kan inte du bara bygga en ny spån då? Nej, jag har huset kvar där borta. Jag har inga items på mig. Mannen, jag behöver kobalt i sådana fall. Alltså, jag är på isberget nu. Med 20% syre. Ja. Isberget, då menar du rätt upp? Norr. Norr. Det är en liten knöl som du sprang upp på med en isklump på. Ja. Jag kommer dit. Jag är på väg. Ja, det är bra. Jag flyger. För jag har ett jetpack. Det har du? Ja, visst. What the fuck? Jag byggde den första. Det behövdes bara 2 super alloys. Så jag tänkte att eftersom jag hade med mig 75 super alloys. Nu är jag uppe på knölen här. Här, stopp. Nu använder jag den själv här. Ja. Det hade varit inte... Åh, där börjar det pipa. Ja, där uppe är skeppet, ja. Där. Ja, det var inte där jag var, men ja, där var det också en. Superstor. Får du upp den jag kastade? Ja, det tog jag. Ja, nu springer jag hem, för jag har bra spån. Gör det. Det där var vidrigt. Jag har sprungit 3 gånger. För att ena gången, då dog jag på andra sidan här stora stenen. Men du, har du tagit bort den där lilla grejen där borta nu då? Nej, den är kvar. Ja, för det finns ifall jag skulle dö igen. Ja, det finns ju risk för att det där blir spån nu. Kolla. Här dog jag. Ja, det var ju inte bra. Nej. Tänk så jag. Det sög. Och sen hamnade helt bort på andra sidan kartan igen. Men innan du sticker iväg på såna här långa ut... Kanske man kan göra oxygen, nya oxygen-grejen där då? Ja, större ryggsäck och jetpack och uppgradera karaktären så mycket det bara går. Ja, för oxygen-grejen kan du faktiskt göra. Ja, alltså det här sög. Jag har ju... Ja, jag lägger i de här fyrkanterna här ute då. Ja, vilken jävla tur att jag hittade så mycket super alloy. Jag kan ju du säger att du hittar super alloy. Hittar du super alloy då eller sådana fyrkanter? Super alloy. Aha, okej. Okay. Ja, då så. Så jag kan ju uppgradera skitmycket saker. Med nyfilter, okej. Okay. Kolla här. Interior wall? What?
Shit, vad coola grejer jag hittar då. Tycker du om det? Interior wall. Ja, men du. Interior wall. Det har vi, det är ju en ny feature, eller? Ja. Kolla här. Vänta. Det är det. Du kommer in då. Här. Kolla här nu. Ja, men det är ja. Klart att det är. Titta nu. Ja, titta. Oh my god, vilken game changer. Shit. Nej, men då kan man ju liksom låsa av så att det ser bra ut. Ja, istället för att ställa skåpen i luften typ. Exakt. Ja, ja, absolut. Ja, coolt. Då är det alltså en water collector man kan bygga. Och så kan vi bygga, men jag vet inte, vart raketerna? Hur bygger man raketerna? I launchern. Jaha! Du glömde. Ja. Ja, visst är det väl där man bygger dem? Ja, det måste du väl vara så. Nej, jag är fan säker på att det. Nej, jag kan ju inte säga helt säkert, men jag är rätt säker. Nu vill jag ju liksom kunna... Ja, det där blev ju skitfult, men det är skitsamma. Ja. Ta inte bort den där plattformen nu. Jag ska inte ta bort den här plattformen, men ja, här är det ju. Här är ja. GPS-satelliten, magnetic field, asteroid attraction. Just ja, just det. Man kan dra ner asteroider, ja. Map information. Ja, precis. Man kan dra ner. Då behöver man rocket engines för de här sakerna. Och de två första är det de som är viktiga. Asteroid attraction och magnetic field attraction. Ja, men det är ju heat multiplier och pressure multiplier. Ja. Det är ju inte på de andra. De andra skickar man ju en gång, typ. Just det. Och de andra skickar man hur många som hur helst. Hur många som helst. Gånger 1000. Det är ju ganska nice. Då börjar ja, det ju... är 1000%. Ja. Då börjar det ju hända grejer. Gånger 10 blir ja, det. Men det ska vi inte göra idag, för nu ska vi säga hej, tack och adjö för idag. Gott och folkom. Tack så mycket för att ni kollade på det här avsnittet. Nu ska Sofis göra en helt annat. Ja, verkligen. Ja, det ska de göra. Och min morsa ska komma på besök, så jag ska också göra en helt annat. Jag ska dricka kaffe. Men i alla fall, gott folk, glöm inte att man får tumme upp en liten kommentar på den nya. Så se... Vad gör du nu? Nej, det skulle bara komma bort till dig, tänkte jag. Så ses vi i ett annat avsnitt, helt enkelt. Ha det bra! Hej då!